Det ser jävla strävigt ut, är det? Det är skickligt strävigt. Jag kommer ordentligt med köttet i morgon. Men nu har du akkurat kappast och i möter herver som skiljer så är det vinkoner. Hur ser det kappast? Man känner så väl. Det känner bara ega gott. Så känner man öra för styrkorna och verkligen när jag kvar öron. Jiu Jitsu är en kampsport. Det snurrar sig om att få motparten att tappa ut. Antingen vi choke eller vi att botcha linjen och ja, jag syns det inte som skack vid kroppen. Ta i en person inte för flott som mer så ger man upp. Man får lägga kontroll av det och styrka. Och så är det bara för fällskapet jag kom till. Fällskapet är så jävla gott och ja, och vi har öle stort lite. Tar vi vänja där så är det öliga späckligt. Och hvis det blir upp i hel för en personen så tappar det ut. Till ett kort tidspunkt kan man tappa ut. Så du vet, och man har en större arbete själv att anse efter motpartnern där samtidigt som motpartnern har en större arbete att anse sig själv. Man vill bättre vinkoner av att börjas, köpa Leonas löje. Till att till man får bara mer respekt för kvar öron och man lär ju kvar öron öle tatt. Och det är ting som man annars inte lovar öron för att göra så det är ja, det gör ölen för vinkonskapet.